här kanske är sista gången vi ses. Vad menar du? Att vi kanske inte lever imorgon. Vad är det du försöker säga? Att jag vill göra det med dig, Totte. En sista gång. Nu hänger allt på dig. Han sitter fast i en bilkö. Jag vill inte gjort fel håll. Akta ramen, för helvete. Men jag vill också dansa. Putte! Nu är det kört. Putte, vi hinner inte till hamnen. Kör, bara kör. Vad tror du att du håller på med? Jag sitter fast och jag kan inte komma loss. Ut härifrån. Nej, de är agenter. Kan man inte betala med lyxkuponger?